Nu har man hela vägen in, oj, bara för att jag råkar komma åt med fingret. Häktan så här. Skulle smält på en gång annars. Garanterat att jag missat tre fiskar där. Garanterat. Det är märkligt när man kommer in som man tror man ska få fisk. Då ska ni börja strula. Mycket sten i alla fall. Frågan är om vi ska göra så att vi åker istället där jag vet att vi har fått fisk förut. Och sen utgår därifrån. Du tänker att det inte står någon fisk här? Nej, att det är exakt så jag tänker. Det kan ju ha med väderstreck att göra såklart. Nu har han sån där jävla problem att hitta läget han ska vara i igen. Mm. Ja, du, där hade jag en stöt. Ja, det var en liten fisk kanske. Det var en riktigt liten pick. Det var verkligen en liten stöt alltså. Det var... ja, jag hade typ... han åkte efter och nöp i paddeln. Jiggle, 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 jiggle. Nej, jag tror du brände den. Himla skit. Herregud. Och så sätter han nästan av så kort innan. Fisk. Lite rackare, men det är fisk. Man sprattar lite som en abborre. Så liten är han. Nej, nej, den här stod långt in. Där lossnade han. Men vi har hittat en fläck med lite fisk på, Martin. Även fast de inte är stora så är det ju faktiskt lite. Ja, ja. Det här är ju hanjed. Det är där de fastnar och sätter sig i munnen. Bra, Martin. Ja, han såg ut som var lika sprallig den där också. Ja, det är en liten skit. Ja, inte riktigt lika liten. Ja, han var dubbelt så stor som min i alla fall. Ligger upp och ner. Gör någonting idag. Fan, en stor jävla tag. Fan, jag hittar inte. Du zoomar bra om det ska bli något coolt kort av det här. Ja, jag zoomar fullt. Nej, den här är större. Han lossnade den också. Ja, det är skönt med lite fart och liv och få lite spös. Ja, men det blir det. Fast det är fjösar så, som du brukar säga, så är det faktiskt kul med nappar. För små för McRubber. Vill inte riktigt sitta kvar nu. Det blir ju lätt att de inte når in till kroken. Ja, men det blir så. De måste ju verkligen ta dem från sidan och lyckas bita över kroken nu.
Här blir jag förvånad om vi inte får en gädda faktiskt. Där bor man en. Japp, klockrent hög. Och Bolm vart där borta också. Och Bolm, där bor han på igen. Ja, det är det väl. Det är McGrubber som liksom levererar mer hugg än vad någonting annat gör faktiskt. Skicka på en McGrubber igen då, så det händer något för fan. Vars fan ligger du någonstans nu då? Nej, jag ville bortåt. Jag kan inte kasta på samma ställe hela tiden, det går inte. Det är exakt det du var. Ja, vi har ju bara landat en fisk idag. Va? Ja, vi har ju bara landat en fisk idag, va? Har du landat tre? Ja. Jaha. Jag minns bara en. Du ser. Jag minns bara den första. Vad fan har du fått dem på då? En på jerken och... Två på McGrubber och en på jerkbait. När bomma. Men som du har haft upp i båten och krokat av, eller? Ja. Där bommar jag en. Där. Jag tror jag har lust att langa med en tång bara, icke som helst. Tackar. Kolla bra, det är en gädda. Ja. Det hade faktiskt kunnat vara utan också, om jag säger små. Jag ska vara helt ärlig. Jag hade hellre sparat det här till att ta en riktigt stor i eftermiddag. Sen sista hugget fisk.